Kommer han igen då? Coffey. Vidare till Lushaku. Inläggslägger ändå för Karim Amar. Dundrar in den här och den träffar. Har mer eller mindre bara varit bollinnehav för AFC här under första snart fem spelade minuterna. Karim Amar med nästa boll in. Här är Coffey. Rödin. Med längre lyftningen fram. Här ute finns Karim Amar. Undan ifrån Lucas de Paula. Som är sin fjärde match nu sedan han anslöt till Vasalund. Här är det fint spelat. Karim Amar. Ja, inte så tokt. Ja, då kommer Rödin sen. Kämpar ut dagen sen åt andra hållet. När de kan ställa om här nu kommer en boll mot Jörg Rafael. Men Keba Sisej får ner den där. Lushaku. Matchen har alla gjorts i andra halvlek. Så att brukar avsluta lite starkare i alla fall. Framåt här nu ifrån Lucas de Paula mot Avdic. Bort Lushaku. Vambani tar den. Uppar nu till Avdic. Har med sig Durmas. Lucas de Paula följer med också. Vasic finns i. Ja, hänt en del på vänstersidan här för AFC. Nu kommer Mamar här på nytt. Provar med höger den här gången. Och Robert Björknesjö. I division 1. Ska försöka rädda kvar dem nu i superettan. Här är Karim Amar. Ja, hårt. Tillbaka pressade nu Vasalund. Karim Amar kör tillfälligt fast. Lucas de Paula. Ja, han får frisparken där, brasilianaren. Detta är 13:e gången den här säsongen som Vasalund hamnar i 0-1 underläge. Bara en gång på de 12 tidigare har de lyckats med det. Det var på hemmaplan mot Falkenberg. Har vunnit 5 matcher den här säsongen Vasalund. 4 av dem har varit hemma. Kommer Rafael på språng med leverans då. Som kommer här ifrån Durmas. Blir kort till Lucas de Paula. Fors försöker få bort den. Wiström. Ja, Sanatti. Tillbaka i startelvan alltså. Till den här matchen. Fin boll här nu till Jörg Rafael. Sisse försöker täcka. Och det blir Lushaku. Och andra bollen. Jörg Rafael får inte träff riktigt. Och då har Götesson bollen. Felix Michel hittar ut.
Här nu till Karim Amar. Som utmanar mot Lucas De Paola. Framåt sen ifrån Durmas. Lucas De Paola. Götesson. Assisi. Durmas letar fram med den passningen här. Det är Deni Avdic. Försöker trampa runt här förbi. Lushako. Håller på att tappa bollen här. Det är ett farligt läge. Wambani lämnar över till Lucas De Paola som får in den här nu till Vasic. Lucas De Paola. Två AFC-spelare får hand på sig. Och Lushako. Här är Wambani som spelar vidare. Och så är det Fors som kommer dit. Får runda bollen tillfälligt. Durmas. Avdic. Ja, ingen som... Här är nu Lucas De Paola som ska ta hand om inkastet. Långt sådant, men rätt där till Törnqvist. Viktor Fors. Lucas De Paola får inte med sig bollen riktigt. Mamar kan sätta fram den nu till Jörg Rafael som har lite utrymme. Jörg Rafael vidare här nu till. Isakien högst där. Durmas. Avdic försöker den tillräckligt för att upp den här nu till Jörg Rafael. Ja, där är första halvlek slut.